Då säger jag välkommen till Erik Ahlberg, vd för Blick Global Group. Inleder med en relevant fråga i de här tiderna. Hur mår du, Erik? Ja, tack. Jag mår väldigt bra. Men det är samtidigt rätt skönt att kunna stänga 2020. Det året som har varit så speciellt på många sätt för många. Men jag mår bra. Skönt att höra. Som du säger, vi har stängt 2020. Om vi ska summera det lite, nådde ni upp till er målsättning och är du nöjd med året? Det ligger nog i vårt DNA, tror jag, att vi är aldrig nöjda. Men det var förstås under de förutsättningarna som vi alla nu känner till, och vi har drabbats på olika sätt, alla av oss, kommersiellt och på andra sätt. Men det är klart, vi gick in med ett förvärv, Vigget Group, som strategiskt fokuserar på en sak, nämligen sport inom iGaming. Sport försvann ju helt och hållet. Det är klart att då funderade vi ju väldigt mycket på vad gör man nu? Och även våra kunder som satt i precis samma situation. Under de förutsättningarna så var nästan lite chockartade i mars, skulle jag säga, för ett år sedan. Så har vi ju ändå då lyckas bra i den bemärkelsen att vi har en fin tillväxt på 54% år till år. Och med ett EBITDA-marginal på ungefär 25%. Det är vi väldigt nöjda med. Det som också, för att få lite perspektiv på året och vad det betyder för vår affär, så är det viktigt också, tycker jag, att nämna på något sätt lite mer nyanserat vad det är som händer då i den här affären. Och det är klart, vi jobbar med AdTech, kundanskaffning för våra kunder och inom sport. Den delen som har varit ett viktigt fokus för det är där väldigt mycket av kompetens, data och teknologin så att säga är optimerad för. Inom det har vi förlorat tid. Det är liksom ingen tvekan. Nu ser vi i takt med att sport tar fart igen och våra kunder börjar få lite mer självförtroende i och med att volymerna stiger och så vidare, så börjar man ju titta mer på kundanskaffning igen. Men det ligger ganska sent i ett år som 2020. Vi började själva i Q4 att satsa mer i mediainvesteringar för våra kunders räkning. Och det ser man också på att marginalen då krympte till 16%, och det ligger ju då investeringar i det, och det tycker vi är helt riktigt att göra. Effekten då de ser man ju då senare när man har anskaffat kunder och de börjar generera resultat som vi sedan delar på i den renodlade prestationsaffären. Samtidigt ska vi säga att för att få en sån pass bra omsättningsökning som vi ändå fick, så fick vi en kundtillströmning inom andra vertikaler inom iGaming. Så sammantaget nöjd utifrån förutsättningarna, det får jag säga. Förstår. Kan det vara aktuellt med ytterligare förvärv? Ja, absolut är det. Alltså Blick som företagsgrupp som nu sitter på ett förvärv. Hela existensberättigandet bygger på att vi fortsätter på den strategin som vi har, nämligen att förvärva fler snabbväxande, lönsamma, bra företag. Det kommer vi definitivt fortsätta med, och det har vi under egentligen hela året fokuserat på den processen att hitta nya kandidater. Inom vilka branscher är det som ni söker efter potentiella förvärv då? Vi har sagt att iGaming är idealiskt fokus för oss. Vi har lång erfarenhet, vi har vår core kompetens ligger inom iGaming. Vilket gör att vi har lättare att bedöma naturligtvis system, verksamheter och framförallt grundare och entreprenörer inom den nischen. Sen är det ju så här att eftersom vi är ganska teknikdominerade i vårt fokus, så finns det förstås tekniker som har anammats inom iGaming av olika skäl, kanske först. Har ju också mycket generiska komponenter i sig som innebär att det finns appliceringsområden utanför den vertikalen. Samma sak omvänt. Det finns massa teknik som idag inte har anammats fullt ut inom iGaming. Som kan vara väldigt intressant att introducera genom ett förvärv även till iGaming, där vi kan göra stor nytta själva med det nätverk vi har och den erfarenheten vi har av iGaming.
Men fokus när vi letar efter förvärvskandidater i iGaming. Aktiekursen gick starkt i somras men har fallit tillbaka lite sen Q3-rapporten. Är det här någonting som påverkar er i era förvärvsplaner? Ja, det gör det väl på ett sätt. Eller man kan väl säga så här, det är ju ganska självklart, de flesta resonerar väl ungefär så här, att har du en pressad aktiekurs och en relativt låg värdering eller har den trenden som vi har haft, så blir valutan svagare om du ska betala med aktier. Jag tycker personligen, och vi tycker att det är ett ganska passivt sätt att se på vad vi ska försöka bygga upp. Gör vi bra affärer så kan vi fortfarande göra det på en värdering som är lägre. För att ambitionen med ett förvärv är att värdestegringen ska bli vida överstiga en eventuell utspädningseffekt. Det kan man väl säga sammantaget då. Så att jag tror att det går att göra väldigt, väldigt bra affärer på vilken nivå man egentligen befinner sig på. Jag förstår att det här kanske är svårt att svara exakt på, men kan du säga någonting om när i tiden vi kan förvänta oss ett förvärv av Blick? Ja, det blir så här lite politikersvar kanske. Det är så många komponenter som ska passa. Så jag vill inte gärna bygga upp förväntningar på när i tiden det kan ske. En process kan gå väldigt fort, i synnerhet om man känner till verksamheten sedan tidigare, har bra referenser och så vidare naturligtvis, om man kommer överens. Men om man istället kanske tittar och försöker beskriva det och svara på frågan utifrån hur vi går tillväga, så jobbar vi väldigt mycket med att framför allt screena fram och hitta kandidater som skulle kunna passa. Och då menar vi passa i form av att vi ser att en stor tillväxtpotential, vi ser att det är en verksamhet som är i uppbyggnadsskede men inte behöver stora kapitaltillskott. Och när man då går igenom det så kan vi konstatera att där har vi har en väldigt bra så att säga shortlist och bruttolista över kandidater som vi är väldigt intresserade av. Det som klart att det har dragit ut lite grann på tiden i vissa av de här processerna på grund av att man helt enkelt inte har kunnat haft fysiska möten. Och det är ju mötet med entreprenören och vad som är viktigt när vi gör ett förvärv. Och få fram det och få känna på det ordentligt. Och det är ju att vi har en samsyn över vad vi bygger med Blick. En entreprenör som kommer in med sin verksamhet ska autonomt fortsätta utveckla den. Men samtidigt så måste vi ha en samsyn på vad gör vi då tillsammans med Blick? Vad bidrar jag med som säljer en verksamhet in i det och får aktier i det gemensamma? Hur ser de övriga förvärven ut som också ska dra det här så att det blir aktieägarvärden att tala om? Ja, det är klart att då tar det lite längre tid när man inte har fysiska möten. Men vi har fått bra respons tycker jag på de idéerna vi har och vad Blick ska göra. Och det bygger just på att entreprenören inte behöver släppa sin verksamhet helt. Det är heller inte någon granskning och ny styrning utav din individuella affär. Du får fortsätta med den helt enkelt. Men du får också draghjälp av alla andra kollegor och entreprenörer som är i gruppen. Det där är någonting som attraherar och lockar väldigt många, har vi märkt. Så när det här sker, ja, jag kan bara säga att vi har kommit en bra bit på väg. Men det är mycket som ska falla på plats. Vi vill inte dra på oss någonting som kräver kapitaltillskott eller gå kräftgång heller. Avslutningsvis då Erik, om vi kikar framåt då på 2021, hur ser du på era möjligheter i år? Ja, det finns ju fortfarande osäkerheter kvar som vi alla vet av förklarliga skäl. Men det här ser ut att bli ett ganska bra sportår tycker vi. Och det är ganska bra för hela iGaming-branschen egentligen, industrin. För det ger lite mer självförtroende, volymer kommer tillbaka och framförallt så blir det mer underhållsvärde förstås för sportintresserade. Det där gör att det blir ett bättre klimat generellt sett. Och då tror vi att då satsar man också lite mer på kundanskaffning och man tar för sig lite mer igen och börjar investera på ett annat sätt. Det har vi redan sett och vi anammar det också som jag var inne på tidigare. Vi har
långsiktigt aggressiva mål skulle jag vilja säga på hur vi ska bygga och försöka hålla ett väldigt, väldigt högt tempo i förvärv, men också ha ett tålamod med att utveckla en affär som AdTech och Vigit står för. Då. Och även framtida förvärv förstås. Så jag måste säga att det är ett spännande år kan man lugnt säga och ser verkligen fram emot det här. Stort tack för att du tog dig tid. Tack.